Jag åkte med familjen till Skara Sommarland och det var faktiskt riktigt kul. Men det här är den riktiga sanningen om Skara. Ingen i familjen vill åka samma grej. En vågar inte, en annan vill sola. Min lillebror smörjer in sig med all solkräm vi har kvar. Och jag tar på mig inget alls. Flera timmar senare är jag brändare en Östersjöns kräfta på en gasolgrill. Och där har vi sanningen.